Eller är det fan rock? Jag ska sjunga Rocks Primal Scream. Och jag valde den för att det är en arenalåt. Och jag känner mig redo för att rocka en arena. Och jag hoppas ikväll är en kväll som man aldrig glömmer. Kom igen Jay, det är upp till dig med Rock! Som såg det här väldigt långt innan någon annan. Vi tvekade aldrig en sekund på det här momentet. Vi visste att det fanns inom dig och ikväll tog du ut det och bjöd hela publiken. Underbart. Ja, jag tror du missade det när vi ställde oss upp själva här. Jag var tvungen att ställa mig upp här för jag tyckte det var så fruktansvärt bra. Jag älskade öppningen av numret, älskade dansen på scenen, älskade flygplanet, älskade varje sak du gjorde. Och den rösten du besitter, som vi har sagt 1000 gånger, är värd guld. Alltså så här, Jay, min lilla duvunge. Jag älskar dig. Du är helt fantastisk. Du basunerade ut liksom rockkänsla genom en brandslang. Varenda en stod ju upp här. Herregud! Så du ger mig ingen val! Ge mig ingen val! Nu kommer det! Är du beredd? Tack så mycket! Vet du vad, Jay? Med tanke på det du gjorde nu, att du knappt kan dricka efter låten, så tycker jag, och jag tror att ni håller med mig, att han ska hålla sig till rock'n'roll och skita i skidåkningen. Du får säga nej till förslaget om du vill.
Är det okej? Okay? Jag kanske gör det. Du kanske gör det? Ja, det är bra. Mina damer och herrar, rocksångaren Jay Smith. Tjena, det är Jay. Vill du rösta på mig?